Mormor, du har ju inte bara varit en trygghet för mig, utan du har ju lärt mig om livet, om nyfikenhet, men inte minst om sex. Vår relation, den har ju egentligen sina rötter långt tillbaka. Jag var ju bara 6 år när jag skildes från min familj, så i den separationen så stod jag ju mitt emellan liksom, två hem. Och den trygga punkten, det var ju du, mormor, som ändå fanns där. Ja. Och sedan så har jag hört av en liten fågel att du, mormor, skickade Arvid på en sexkurs när han var 19 år gammal. Nu får ni berätta allt om det här. Det var helt naturligt för mig. Och han gick på den och tyckte det var spännande. Perfekt, och jag sänkte ju medelåldern en del. Men det var väldigt fantastiskt. Alltså. Vi har ju pratat mycket sex. Och det du sa till mig redan tidigt i mina tidiga tonår. Ja. Det tror jag följde med mig in i min sexdebut. Det var just det här att sex, sa du, är bland det finaste som kan utspela sig mellan två människor. Mm. Jag tycker det var så himla fint. Och sen i den här kursen så fick jag veta mer om det. Vad innebär det liksom att mötas på riktigt? Och inte ha det här tonårsfriktionssexet liksom. Utan man är två människor som möts och ser varandra i ögonen. Mm. Vad är det liksom? Mer liksom kärnan i mötet och i intimitet. De bitarna fick jag börja och smaka på under kursen. Och i programmet så pussas ju ni en hel del, och jag har även sett kommentarer om att folk tycker att ni har en osund relation till varandra. Vad tycker ni om det? Det är fantastiskt. Jag bara skrattar alltså. Hur mycket fantasier folk kan ha. Ja.